Hej och välkommen till 90GQ-servern, och jag är tillbaks och letar fortfarande efter kaniner och ja, sånt. Jag hittade några. Tydligen så hade jag till och med gått förbi flera stycken när jag gick runt i förra videon. Så det är ju typiskt mig att bara gå förbi kaniner. Men ja. Vill du bli kompis? Kommer han lyssnar på mig? Okej. Hej du. Oj. Vill du ha? Ah. Ni är båda mina kompisar nu. Awesome. Nej, jag skojar bara. Jaha, så de följer bara efter carrots. Följer ni efter mig nu? Nej. Okej, det kommer ta en liten tag för dem att faktiskt börja följa efter mig igen. Antar jag. Wow, okej, nu kommer de. Så, okej. Om jag vill ta mig tillbaks så kommer jag behöva vara väldigt försiktig i flera tusen block hem. Det kan vara svårt. Vad fan? Nej. Jag kommer ha så mycket djur efter mig efter detta. Och just det, jag har glömt att man kan så här färga de här nu. Ups. Fel. Vänta, vi kan testa pink där. Alldeles, eller det var jättelänge som man kunde göra det. Jag har aldrig faktiskt gjort det. Okej, hej. Kom med mig nu. Nu ska vi hem. Och hitta hem. Ja, det kommer ta väldigt stund att faktiskt ta sig hem. Men de här är väldigt snabba, så det är bra. Det här är jättebra. Jag tror inte man kan tämja dem. Så det är kanske lite av ett problem. Fast vi får se. Vi får se vad som händer. Så nu ska jag ta mig hem och jag måste hitta koordinaterna igen. För jag vet dem inte utan till, så jag faktiskt sen kommer hem. Så ja, vi ses om en liten stund antar jag. När vi faktiskt hittat hem. Oj, vad spralliga de är. De ser båda likadana ut också. Trodde det skulle finnas olika sorter. Jag är ganska säker på att det finns olika sorter. Fast jag hade otur antar jag. Ah, ja. Okej, jag kommer strax tillbaka. Så ja. Det bara suger att inte ha någon säng. Att inte kunna göra någon säng. Och då loggar den enda personen ut som kan sova. Så att båda dog. Eller ja, en dog. Alltså det går inte att ge dem någonting så att de får tillbaks liv. Jag ger dem liksom carrot. Ingenting händer. De får inte mer liv av det. De vill bara breeda. De växte upp alltså. Så det där var bebisar jag typ tog med där. Med mina morötter. Och när jag gav dem då. När jag då gav dem morot. Så fick de sådana. Ja, gröna stjärnor som ni såg. Men nu när man gav dem morot. När de faktiskt var uppväxta. Eller ja, vuxna. Så ville de inte ha det. De bara tog det liksom som att de skulle breeda liksom. Så jag kunde inte få upp deras liv och de tog hela tiden fall damage. Och till slut så försökte jag, eller ja, jag är typ fast just nu. Jag ska den här vägen och jag gick in här. Jag tänkte först gå runt hela, men det gick hela vägen dit bort också. Och ja, jag fick lite panik. Jag blev jagad av massa monster. Jag var tvungen att springa upp här. Jag hade mina leads on på två stycken kaniner. Och jag sprang upp här. Och sen valde jag att springa ner här igen. För det kom en creeper. Och de kan ju såhär bli uppsprängda. Vilket var nära på att hända en annan gång. Ja, i vilket fall. Båda dog. Och jag kan inte göra någonting åt det. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är så svårt att hitta dem. För att de spanar inte i gammal terräng. Och det är så svårt att faktiskt ta dem någonstans. För att de liksom. De har så lite liv. Och ja, de liksom hoppar runt hela tiden. Och tar fall damage hela tiden. Jag tycker inte de borde ta fall damage alls nästan. Precis som katter. Jag vet inte. Ah, ja. Vi har i alla fall en hund.
som kan teleportera sig, så det är lugnt. Vi behöver inga katt eller vad säger kaniner. Det är väldigt synd att det ska vara så svårt att ta med sig dem någonstans, för att Integeku-servern är så stor liksom, mappen är så stor, så det är jättesvårt att generera nytt landskap för folk har varit överallt redan. Så ja. Det suger. Jag är lite sad just nu, lite sur, för jag spenderade väldigt lång tid på att hitta de där dumma kaniderna. Inte dumma, det är spel som är dumt för att de dör. Så, ja, här kommer min teleporterande hund också. Oh, han är i vattnet. Kommer du drunkna? Nej, kommer han inte. Hej där. Ja, så inga kaniner, vilket suger. Jag vill verkligen ha några kaniner, för de är väldigt söta. Kommer hunden drunkna på riktigt? Kom hit, teleportera dig. Kom igen, vad gör den? Nu är det egentligen dag också. Vad gör hunden? Drunknade precis hunden. Vad gör den? Vi har inte nämnt den än, men på riktigt, vad gör den? Åh, gud, okej, jag tänker bara springa och den får bestämma sig att teleportera sig när den vill, när den faktiskt känner för det. Han eller hon. Ja, jag ger upp på dessa djur i Minecraft. Det är därför inte jag ofta skaffar djur i Minecraft, för att det är så svårt att få dem att inte mörda sig själva. Det där lät väldigt terrifying. Ja, här kom han. Hon. Jag vet inte om vad det är än. Ja. Okej. Så vi har åtminstone en hund, som sagt. Och jag är fortfarande på väg tillbaks. Och jag springer nog lite fel just nu. Jag ska hit bort. Oh, en workbench. Okej. Kan det möjligtvis vara min workbench? Nej, ingen aning. Ja. Jag kommer tillbaka om en liten stund. Okej, så jag är tillbaka nu och jag tror att vi förlorade hunden. För jag kan inte hitta hunden. Någonstans. Kanske hus, jag har inte tittat till huset. Men jag tror inte han är här. Nope, ingenting alls. Ja. Allting bara försvinner, verkar det som. Först två stycken kaniner som dör. Och nu så försvann hunden också. Jag antar att den... Alltså, jag vet inte vad som händer. Det här spelet är inte okej. Med sånt här. Ja. Vad jag vill göra idag är att jag ska göra en yxa. Först en yxa. En... diamantyxa. För jag har ingen diamantyxa. Eller har jag det? Jo, jag har en här. Unbreaking. Har jag några böcker? För jag vill enchanta en ny yxa. Jag antar att detta funkar. Men jag vill enchanta en ny yxa. Vi kan väl enchanta den till. Det spelar ingen roll. Jag kommer ändå använda dem någon gång. Oops. Okej, vi har inte 30 levlar. Men vi har 19. Så, ja. Hej. Jag ska se vad vi kan få. Oh, just det, ja. Vi behöver ju lapis nu. Jag har inte enchantat någonting i den uppdateringen. Så jag har inte testat det här än. Jag ska se här. Lapis. Så man måste typ ha, man måste ha 30 levlar. Och sen måste man betala för lappis och så tar det bara typ någon level. Okej, så man... Okej. Och vad kan jag få? Efficiency 2. Det är inte alls dåligt. Och det är 13 levlar. Men... det tog 2 levlar istället.
ja, jag förstår inte speciellt mycket med det där faktiskt, så ja. Har vi någon anvil här nere? Jag vill testa att, ja det har vi. Testa att lägga ihop det här. Perfekt. Då har vi en liksom okej okay, snabb yxa. Inte så supersnabb, men den är helt okej. Okay. Och så ska vi göra några shears. Ni kanske har förstått vad vi ska göra nu. Det är inte att ta upp mina morötter. För de vill vi spara. Vi vill dock äta kyckling. Vi ska ta ner det här huset som har suttit här och skräpat. Och antagligen inte bygga något nytt här. Vi får se vad vi gör. Jag tror inte jag kommer bygga något nytt dock, eftersom att, ja, jag bara tror inte jag vill göra det riktigt. Jag tror det är bättre att bara ha ett hus. Och vi borde nog teleportera oss upp. Oj, okej. Ja, det här kommer ju ta ett tag nu då. Så jag kan prata lite under tiden. Många av er har frågat vad som hänt med Life in the Woods-serien. Den är inte slut. Jag tar bara en liten paus. Om ni såg slutet av förra episoden, vilket jag hoppas att ni gjorde, så såg ni att jag dog. Och jag dog. Jag kommer inte ens ihåg hur jag dog. Men jag dog i alla fall. Jag förlorade alla mina saker. Och ja, hade då varit okejvat redan i flera timmar. Så ja, jag har liksom inga saker typ. Och jag måste gå och skaffa allting igen. Vilket såklart tar ett litet tag. Så jag kommer ju komma tillbaka till det någon gång när jag känner för det. Men just nu känns det ganska hopplöst vad jag än gör där. För att allting är borta. Så har typ ingenting att faktiskt arbeta med. Och dessutom så, oj. Dessutom så har jag haft problem med både lagg i den serien och krascher. Just nu om jag hoppar in, eller ja, igår var det så i alla fall. Igår om jag hoppade in på den i det modet, i den världen, så kunde jag spela i en minut ungefär. Sen kraschade jag och då var tvungen att starta om Minecraft och så vidare. Och det är någon sorts fel med mitt grafikkorts drivrutiner. Och jag har försökt allting. Liksom, jag har den nyaste versionen. Jag har, om ni inte vet så ser ni vad jag har här. Jag har en GeForce GTX 780 Ti. Det är någonting fel med drivrutinerna. Och jag menar, jag tweetade det. Och flera andra har haft det. Till exempel Jinx som var inne här förut har haft samma problem. Och ja, det är bara väldigt svårt att spela in när det kraschar varenda minut och jag kan inte göra någonting åt det. Stöter min dator, ingenting händer, det bara gör samma sak och ja. Man typ måste vänta en lång tid för någonting att typ slå till i datorn och så fungerar det igen. Så jag vet inte, det är bara väldigt svårt att faktiskt ens spela överhuvudtaget. Och sen när man inte ens har några saker så är det också väldigt tråkigt att spela. För man måste skaffa allting igen. Så yes. Det är vad som händer med Life in the Woods. Så ja. Jag har också börjat titta på en ny serie. Eller alltså okej, okay, så jag kan förklara lite vad som händer just idag. Jag spelar in detta på tisdag. Idag så försov jag mig. Och inte bara vanligt försov mig. Utan min pappa väcker mig alltid på morgonen när han åker till jobbet klockan 7. Så att då väcker han mig. Men denna dagen så lyckades han inte väcka mig av någon anledning. Som han alltid lyckas med. Liksom, han bara liksom knackar på dörren, kommer in och hoppar upp. Och typ såhär, typ, ja jag vet inte. Han typ säger några saker och så sen sticker han. Vanligtvis så brukar jag liksom vakna av det. Men denna gången så bara jag somnade om med en gång. Jag kommer inte ens ihåg vad han sa. Så ja, i alla fall jag somnade om. Jag sov i 6 timmar till. Klockan var då 11 typ. 11:30. Och då vaknade jag. Och märkte att skolan hade redan hänt. Så det var lite sådär. Men just idag vet jag inte varför. Men ja, okej, okay, så jag tittar på den här serien. De senaste dagarna har jag tittat på en serie som heter Under the Dome.
Det finns flera episoder, eller vad säger jag, flera säsonger. Jag tror det finns 2 säsonger ute just nu. Den första finns på Netflix. 13 episoder, varje episod är 40 minuter. Väldigt bra serie. Det är en originalbok egentligen. Eller ja, originellt var det en bok av Stephen King. Om ni inte vet vem Stephen King är, så skärp dig. Så väldigt bra serie. Jag rekommenderar den till alla typ som tycker om serien. Ja, jag tittar på den. Men just idag, eftersom att jag inte hade någonting att göra liksom, jag bara hade redan spelat in en video såklart då för dagen. Och så jag tittade på den serien hela dagen. Och om någon anledning, alltså den här serien är skitbra. Så jag tittade klart på första säsongen idag. Men om någon anledning så, alltså allting är väldigt creepy just nu. Det är så mörkt, liksom redan klockan 8 på kvällen är det supermörkt här. Och jag vet inte varför, men det har varit bara så creepy. Jag vet inte ens vart jag kommer med den här historien, men allting har bara varit väldigt, väldigt spooky. Och ja, så jag vet inte, jag börjar bli galen. Den här serien är väldigt, ganska läskig också i flera delar. Väldigt creepy och så vidare. Och jag vet inte, jag är inte rädd för mörker, jag svär. Men av någon anledning så har jag bara blivit riktigt creeped out på senaste. Jag vet inte ens varför. Jag försökte också spela Five Nights at Freddy's i Minecraft. Jag spelade det. Första gången fungerade det inte, så jag testade det igen. Och det, så, då fungerade det. Alltså hela mappen bara fungerade inte. Ingenting hände. Så jag reloadade mappen, spelade det igen. Och jag kunde inte göra någonting. Jag typ fick panik med en gång. Och typ dog med en gång. Jag kunde inte göra någonting. Det var hemskt. Jag har spelat väldigt mycket av själva spelet också. Inte väldigt mycket, men jag har tittat på många videor. Och jag har läst mycket om det och så vidare. Och försökt spela det. Det är väldigt svårt. Men för mig är det svårt, för jag får panik verkligen. Det är någonting jag antagligen vill spela. Jag vill spela det på min kanal, men jag vet inte riktigt om det passar in på min kanal alls. Så jag vet inte. Jag kommer nog ge upp på det där Minecraft också, för att det laggar så mycket. Just Minecraft lag, inte så FPS lag, utan bara Minecraft fungerar knappt när man spelar det av någon anledning. Så ja. Det kan ha med det att göra också. Och sen är det oktober, vilket är liksom Halloween. Så allting är väldigt spooky just nu. Allting är bara spooky, scary. På riktigt. Allting är superläskigt just nu. Okej, jag vet inte varför jag pratar om allt detta. Jag ska fortsätta göra klart det här i alla fall. Det här verkar ta en liten stund. Så, ja. Okej, vi kommer tillbaks när det här är klart. Okej, då var det klart. Då har vi ett mindre problem att oroa oss om. Någonting vill vi gärna ha här dock, antar jag. Jag vet inte riktigt vad den. Det här kan nog få stå kvar. Det var Evelyns och mitt träd. Som hon kallar bara hennes. Okej, det var hon som byggde det, typ. Så, ja. Eller jag planterade, hon typ gjorde rummen till typ. Så jag vet inte vad vi kommer ha här exakt. Kanske då ett träd, jag vet inte. Det skulle nog vara ganska bra ställe att ha ett träd och så. Någonting litet, något liksom litet träd som går liksom härifrån till hit, liksom fram och tillbaka. Så det ser ganska coolt ut, tror jag. Passa in. Jag vet inte vad det skulle kunna liksom ha för användbarhet, men ja, kanske typ ett utkikstorn som man kan klättra upp i och typ titta över grejerna. Inte liksom över, men typ på dem lite bättre. Så, ja. Vad jag vill göra är att börja jobba på ett nytt sorts basställe. Jag vet inte riktigt vad den, jag har inte bestämt det, så vi får se, men bara som jag kommer inte liksom sluta med detta stället, utan jag kommer fortfarande jobba liksom på den safarmen och så vidare, men jag vill ändå ha ett till projekt jag kan jobba med. Det är alltid bra med mycket projekt så att man har saker att jobba på hela tiden. Men just något ställe där jag kan
där jag kan liksom bygga liksom mer moderna hus. För om jag byggde ett stort modernt hus här, liksom ett väldigt stort hus, var liksom det skulle inte riktigt gjort nonsens alls. Eftersom att det här liksom så här piratskeppet, gammalt där vad heter det, steampunkhus liksom, liksom windmills och sånt. Jag kan inte bygga ett liksom eller ja. Ja, sen vet farm. Jag kan inte bygga liksom modernt hus då. Så ja, vi kommer nog göra det i en annan episod. Eller vad, oj. Aj, på en annan ställe menar jag. Och i en annan episod. Kanske leta efter ett ställe att faktiskt bygga det dock. Här nere har jag inte jobbat någonting. Det måste ju fortfarande bli uttänkt med vad vi ska göra här. Det var någon som kom upp med någonting jag inte riktigt kommer ihåg nu. Någonting med att vad slimeblocks inte kan liksom flytta på. Så jag tror vi skulle kunna göra det där med att de fortfarande skjuts ut, men vi måste flytta in alla 20 kanes ett block in i väggen. Vilket skulle nog vara helt okej faktiskt, men vi får se. Jag ska testa lite med det till nästa episod så att vi vet liksom vad vi kan göra med just att de liksom skjuts ut av slimeboxen. För jag vill fortfarande göra det. Det är bara det att slimebox är väldigt konstig ibland. Så ja. Men jag tycker faktiskt gå och leta efter ett ställe där vi skulle kunna bygga det här nya stället då. Det här nya stället vill liksom bygga ett modernt hus i med jag vet inte vad vi gör inuti igen, men liksom det vanliga antar jag. Vi får se. Jag vet inte ens vad jag kommer bygga för hus. Men någonting stort. En stor, såhär fin träfarm. Som är liksom mer modern. Än någonting gammalt. Typ som det här. Så jag vet inte. I alla fall. Ja, jag kommer strax tillbaka. Så jag ska liksom leta upp ett ställe där vi skulle kunna bygga någonting sånt. Okej, så jag tror jag vet vart jag vill göra allt det här nu då. Eller jag börjar med det i alla fall. Så jag är här borta nu vid den här portalen, där borta är Guardian Farmen. Och jag känner att det skulle kunna vara bra att göra det här borta. Eftersom att jag kan lätt gå och jobba på det här då. Och det är också liksom, det är inga byggnader här ute överhuvudtaget. Så varför inte? Det är hårstrå på min mikrofon som sitter och kittlar mig. Det är jobbigt. Okej, okay. Så det fanns inga plats liksom, eller inga plats. Det fanns ingen bra plats att göra det på där borta vid Norrendor och portalen och allt sånt där. Så jag gick hit bort. Norrendor är ungefär 1500 block ditåt. Så ja, det är en liten bit. Nej, 2500 block. Nästan 3000 block tror jag det är. Ditåt till och med. Okej. Okay. Ja. Vart var det jag har bestämt mig för nu då? Okej. Vi kan gå. Hit bort. Ja, vi kan gå upp här. Så planen här är att jag ska göra ett stort modernt hus som sagt då. Jag tänkte först använda den designen som jag spenderar massa tid på i. Vet du det? Vad heter det? I Life in the Woods, just det. Jag tänkte använda den designen, men jag tror inte jag kommer göra det ändå. Eftersom att jag kommer att ta den på någon gång, bygga klart den där. Så ja. Men planen är då att vi ska använda det här området här. Hela vägen bort hit. Så vi kommer bara fylla igen det här. Den här ån här. Ta bort alla träd överallt. Och sen bygga huset här borta antar jag. Det är planen just nu i alla fall. Jag vet inte riktigt vart jag vill ha träfarmen. Jag vet inte riktigt ens vart jag vill ha typ ingången och så vidare. Vi skulle kunna bygga huset här och ha träfarmen där borta. Men jag vet inte. Vi får se vad vi vill göra. Den här träfarmen kommer i alla fall vara en stor del av liksom hela grejen med detta. Men ja, vi kommer behöva fylla igen hela den här ån och så vidare. Så det kommer ta ett tag det här, helt klart. Och min chest piece gick sönder också, så jag kommer dö snart.
Jag måste till The End och enchanta saker och crafta nya saker och så vidare. För jag är ganska punk, som att jag har dött flera gånger. Eller ja, alltså i förra episoder. Och jag har inte någonsin liksom skaffat nya saker. Jag har bara tagit saker som jag hade sedan innan. Så ja, jag måste skaffa nya saker snart också. Så det är mycket att göra. Jag har mycket projekt nu och mycket så här förberedning och så vidare. Så yes, det här är någonting vi kommer jobba på antalen som ett liksom andrahandsprojekt. Ja, allting är typ andrahandsprojekt. Jag har inget så här huvudprojekt just nu. Ibland är det ju liksom, ja, när jag byggde huset så var det ju huset. Men just nu känner jag liksom, jag kan jobba på vad jag vill och så blir det bra liksom. Men ja, jag känner att jag rabblar på nu om ingenting. Så vi kommer ta avsnitt den här videon här. Om ni gillar videon, det hjälper massor. Så ses vi i nästa video. Hej då.